Ai, shit booty now. Wow, outjoken, een 6 staan. M6 dan. Kijk aan. Dus een Johanne weer. Schreef het allemaal maand. M4 bitches. Oh, ik wil outjoken. Check out. I love it. You love it. You love it. Outjoken! He touched it. Got my He did it ass. to life. They'll be here today. Shit! They was. I had to do it. Ah, I pushed click over. Oh, okay. Did that smash? Yep. Kvärt. Det blir alltid gänga runt lite pills eller ting och det så också. Skiter också. Ah, Which? det är den uppe här. Huh? Uppe här. Hey, I want it. Y'all, inside now! Och här uppe. Nej. Moet je chillen, is klaar. Back to something! Oh nee, wat weer? Mike! Ik trap hem, hè? Thank you God! Get inside, y'all! Hey Mike. Take that, you mealy-mouthed... Yay! Own that. We pound the shit out of it. This cool shit away. Epic tank. Weet je de lite? Du sitter inte bil, du hookade bara till resten på. Nej, det är fulla. Vad helvete är det nu? Gärsta? Jag kan inte drop tank. Nej, which? Jag tror 3%. Det händer dig. Är det då fems? Det är skek. Fan, nu skulle jag medkit. Har du det? Grabbing a shot. I gotta pack you up, asshole. Ass. Ja, det är helt stupid steg. Fett. Ja, Mike, du ska inte tacka allt. Du ska stas. Det är en sniper som du älskar. Oh yeah, jag är känd. Grabbing a shot. Han går. Jag brukar allt, Mike. Nej, jag skiftar bara. Jag fick mig adrenalin och pipe bombs därför emot. Fuck you. Jag klarar det allt. Jag bara... Jag klarar... Ah, shit! Zombie! Jag hade ju känna sniper. Road block. I think I gotta Det cut tog through the jag. shipping now. Och det går. Reloading. 100 resten. Reloading. Ja, det var gott. Ja! Vi tar Tejas sniper. Jag ska kicka ass. Sniper. Hör jag inte? Ha? Reloading. Alltid. This way. Här har vi sitter. Reloading. Yo, shoot me, ain't Jag är mäster min docka! Och så där. Shoot. Det är typ bara värst. Bitter lockskit. Spit shit. Alla kan tjack. Jo, jag hörde det. Oh, det var där. What? Jag ska... Ska ni ju hår? Boja Mike, boja! Oh shit. Hej! Shit, Boja. one shot. Long shot. Det måste nära vid. Nej, one shot. Shit, En pipe bomb. Du har inte. Grabbing the pipe bomb. Hey, that's Pills here. smoker! Vänta. Jag känner mig duktig. Jag vill inte rätt Mike. Träffa han. Nej. Yeah. Det här var ett egen. Bara där! Reloading. I wish I had a gun. I'm a reload.
Oh, Bigga. Ja? Jeg kom bare en gave. Jeg synes ikke han bare... ikke kjører. Det er røyne ikke. Å nei, ikke da. Mike, what the? Hva er han? Hva er bra med? Nesten. Jeg er sikker. Jeg tar spør rekordet og det her. Ja. Oi, jo. Du kommer vi og det. Thomas. For YouTube. Mike, du er nere sammen. Reloading. Ja. Up that Jeg ramp. glemmer for farge det her. Smaker. Bare, La. Shit out. Det måste jeg knuste i alt, ikke? Reloading. Ikke Mike. Aho. Ja, for jeg hadde ikke hol, heldigvis ikke. Hey, er hard hårløs kommer her. Det er AI, Mike. Det blir omgått det samme. Åh, er fin. Ja. Ja. Spytter den. Och de är rev nossan för bandage om med det. Jag ber. Reloading. Jag har bort ja, jag har den. Reloading. Jag finner det bara. Jag är witch hunter. We are the witch killer. I which finder jag bättre? What the? Hey, I wish they better. Yeah, Sen där. you gotta look like that. Reloading. Vad står ju on här? Mike just the hash. Yeah, Jerry. Ah, shit det men alltså. Giraffes witch. Nej, jag kan inte göra det sån sniper thingy. You know. Han dör ju. Vad ungefär? Vad gör? Vad är det? Oh shit, oj vad nära. Kom. What? Be careful man. Jag har giraffe. Den bot! Here. Thank you man. Hey, witch. Hej man. Reloading. Inte köta efter mig. Okej, back here. Hey, hold on. What the? Börja Mike, inte köta den än. Okej, här. Långt. Köta Anna. Börja till en gemette. Jag bor ju alltid en blom kvar hem sen. Run! Cool. What? No! Hon är bara där där. Hjälp mig! Nej, hon. Ah! Aj, aj, aj! Can't do this Hey, on Mike. my own. Give me some help. Jag är inte bara nere, hjälp mig upp nu. Ass up. Alltså, det var skit. Jag sa något så jag har den heldusch. Det är fantastiska vär och ut. Hon borde pissa surda i larmen. Vi ser för detta. Hon äter det. Jag bor för skåt. Jag bara... Up here. Det är nog. Halje. Oj, jag tank. Ja, jag har en tank. Kom nu. Jag är Benjen. Okej då. Det är för jag man. Mike! Traitor! Run, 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 run. Run. Oh shit! Poor. That's better than it. Tank! No, det är inte good. Oh, take it, buddy. Fuck you. Take that, Mike. Ah, nah! Jag till mig. Jag går hem. Got yourself distracted. Ja, det är för jag Yay! Woo! Got that shit out of that, man. Physics for big. Mike, Evil House pills. Grabbing pills. Okej, Fuck you. jag hoppar på. Touch it. Grabbing a shot. I hit it. Kerda. Här är ju. Det som är stand. Pills. Stand i alla. Mike! Det är bara att jag Ow! What the fuck, Mike? Det är easy. Hell the voice?